Klara, färdiga, kör! Så där, då har jag skor och skor, handskar och allting. Hela kittet. Oj, jag fick en idé, vänta här. Oh, jävlar, jag fick en stöd. Ja, hejsan. Petra, jag ringer ifrån. Va? Vart du ringer ifrån? Det kan jag bara säga, Kristina. Vad fan lägger du på för? Det där får du minus för. Det där är en fail. Men ring igen och säg nu, gör du vad fan, fixa till det här. Du ska gissa annonsen nu. Men seriöst, jag har inte ens druckit 3 stycken. Men kan du ta och hålla käften på riktigt? Jag försöker. Det smakar skit, det blir ju uppslutningar. Det är tävling, kom igen! Ja, men jag vet att det är konstigt för att hålla det. Jag syns det här, känner dig.
på att luta den mot lådan. Kajsa! Nej, det är inte konstigt, jag vet det! Men kör nu! Det är någonting man kan äta. Kokosboll. Är det kokosboll? Mm, utan kokos. Du river bara mig! Nej, det är en kattskit. Titta då! Det är en hoprullad kattskit! Vad vill du det? I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The bird. Ja, hallå, jag ringer på annonsen där. Angående, jag har ett par annonser ute. Jaha, okej. Okay. Nej, men den du la ut senast här, igår. Så jag tänkte på, vad priset på den? Vilken grej är det? Du la ut det igår. Ja, jag har inte lagt, jag har lagt ut två saker. Ja, fåglar och en hammock. Jaha, ja, men det var hammocken. Ja, tyvärr, den är en person på väg okay. Hit ska hämta. Ja, men då är det fågeln då, jag är intresserad av. Nej, det var hammocken. Ja, men du. Ja, ja, men då vet jag. Det var bra, du får okay, det bra. Men, hej då. Tack. Tack, hej. Han bara, nej, det var ju två. En fågel och en hammock. Ja, hammocken då. Nej, den är såld tyvärr. Nu ringer han tillbaka nu. Ja, tjenare, vad fan ringer... Nu la han på. Och sen sa han, vad fan. Jag råkar komma emot ja. Är att här är vi i köket. Som ni har sett tidigare. Men det har hänt lite sen nästa. Ja, vi har målat väggarna. Ja, vi har målat väggarna. Vi har målat taket. Taket är inne och det har blivit målat. Ja, nya fönster. Nya fönster har vi fått in. Och vi har börjat lägga parkettgolv. Nej. Jonas heter jag, ringer på annonsen där. Vilken annons? Den du la ut senast här. Igår. Va? Den du la ut senast. Igår där. Igår? Vad är det för något? Den där mörka. Va? Du la ut den mörka där. Jag sitter och tittar på bilden här, den är lite mörkare. Vad är det för något? Vad är det? Vet du inte vad det är du lägger ut annons på? Jag har trädgolvbänk och vindpizzar och... Ja. Vad är det? Det är trägolv. Trägolv? Ja. Nej, men... Jag kanske har missuppfattat. Vad är det jag ser på bilden här? Det är trädgårdsbänk. Det är en bänk, ja. Ja. Trädgårdsbänk, ja. Kör nu! Och så tryck inte av! Säger du, det bröt, säger du. Ja, det är sant där. Ja, men hejsan, det bröt där, ursäkta. Ja, ja, det bröt. Ja. Jo, jag ringer ju på Blocket annons. Ja. Men lägg inte på! Man vill ju höra vad de andra säger. Nu ringer du igen. Det sista, nu ringer du. Nu säger du förlåt.
Det var en som skämtade med mig. Nu lägger du inte på. Vi vill höra vad andra säger. Hallå. Ja, men hejsan. Hallå. Ja, det var min. Jag vet inte vad det är som hände. Ja, jag vet inte vad som hände. Det är min kille här. Nej. Som skojar lite. Han råkar lägga på. Okej, okay. Ja, det är sånt här. Ja. Nu går brandlarmet. Glöm inte att prenumerera på kanalen.